Och du har ju berättat, bland annat i ditt första äktenskap, det var tufft. Jag vet inte om det var så här tufft som du beskriver att de här kvinnorna varit med. Sellers led ju av um, um, bipolar, heter det ja, bipolaritet. Mm. Och, men det visste man inte på den tiden. Mm. Utan han, han var ett genius. Ja, det var så han allt... ju på framför filmduken. Jo men allting förklarades ju bara med att han var ett genius, så han fick ju göra precis vad han ville. Mm. Men alla visste ju att han inte var riktigt normal. Han, eh, han, ibland, så, om, man, om, om vi filmade eller även om man filmade egna filmer då bara avsedde han regissören. Det var ingen som sa att men så där gör man inte. Liksom. Eh, men, men... men visst var det så att han såg dig på en bild ja, och ringde jag... upp dig och ville gifta sig? Nej! Nej okay. Jag... Eh, hade fått kontrakt med 20th Century Fox mm. ett sjuårskontrakt. Mm. Och de skickade mig till London till Dorchester. De satte mig i en liten skrubb som var ungefär storleken av den här stolen och så lanserade de mig på morgonen i, i Dorchester Hotel. där jag låg på ett piano. Det finns en bild på det. Jag hade mm. såna här band mm. i svart. Så låg jag så här på ett piano mm. och så var det framsidan på The Evening News and Evening Standard som mm. var då kvällstidningarna. Och eh, han bodde i Alvinsmässesbyten som var på samma våning som mig. Men du vet, större än din studio. Och då skickade han sin, eh, det kallas för valley. Skickade han sin valley till mig som knackade på dörren och sa att Mr. Sellers vill bjuda på en drink. Mm -hmm. Och då klädde jag på mig alla. Jag, jag visste vem han var men jag visste inte att han var liksom en skådespelare. Och så där. Jag hade, han hade varit en en jurymedlem i Miami för Miss, Universum, mm -hmm. Miss Universe. -dräffen. Det var så, så jag kände till honom. Då hade han liksom stött på en svensk tjej. Det hade stått i, i svenska tidningar. Eh, och det, det var allt jag visste om honom. Och tänkte Nej, med mig ska ni inte på Jag klädde på mig mycket, gick mm. dit. Sen tog han mig till Leicester Square, till Odeon biografen som visade The Pink Panther. Eh, och det gjorde han ju då så att jag skulle veta vem han var. Mm. Och, eh, ja, sen fortsatte det, det fortsatte så gifte jag oss ett, efter tio dagar. Men Hur blev det? där Om han var så där bipolär och behandlade personalen som du beskrev? hur behandlade han dig? Eh, I början fantastiskt du vet? fantastiskt. Mycket uppvaktningar och presenter. Och, mm -hmm. Vet du vad han gav mig? Ja. Och då bodde jag på <laughs> Dorthester i en skrubb. En taxvalp! Var inte det väldigt mitt i prick? Du älskar ju under. Ja, men jag har en sån ångest även idag. Var är denna taxvalp? Vad hände med den? Okay. Lämnade jag den bara på hotellet och stack? För Vi, vi bodde ju inte på det hotellet. Och jag började ju filma nästa dag. Mm -hmm. och Det har jag ångest för även idag. Men Du, ni, ni bröt, du, du lämnade honom ja. för att det blev för jobbigt till slut. Ja, han var ju precis mm -hmm. och eh, Han kunde låsa in sig i... Eh, en ett helt veckoslut. Mm. Eller också låste jag mig in i biblioteket. och sov på soffan. Var du rädd under den här tiden, eftersom du står där och pratar om misshandlade kvinnor. Um... Visste du hur de kände? Det märkliga är att när man är väldigt väldigt ung och man kommer från ett land som Sverige där vi har haft så mycket jämställdhet och eh, vi har fin uppfostran... Och, du vet, eh, så jag var inte rädd, faktiskt, för att jag var för ung. Jag visste inte riktigt vad den typ av rädsla var. Det är klart att pappa blev arg när jag kom hem för sent. och, så där och Men ja, Jag var aldrig rädd, men jag kände att det var för mycket upp och ner. Du vet, varje dag gick man på äggskal. Och då lämnade du med en dot er gemensamma dotter. Ja, Victoria. Som du tog hand om sen. Mm. Mm.